There are no easy answers, but there are simple answers. We must have the courage to do what we know is morally right. Ronald Reagan, 1964. A time for choosing speech. Intervju med två medborgare. Vad tycker ni om vår president? Jag tycker att han är väldigt charmig och han hörar folket. Man tycker som han, man dras med. Och vad tycker du? Ja, jag tycker också att han är jättebra. Han är sjuk king, alltså, som king är han. Okej, tack så jättemycket för dessa svar. Jag tyckte att vår militär var ganska dålig när jag kom till president, så jag tyckte att det var dags att satsa lite mer på det här samhället, annars skulle vi bli överkörda av Sovjet och det hade inte varit så bra. Men du, hur har samhället påverkats av det här? Jo. Har det blivit sämre eller bättre? Ja, alltså den frågan är lite komplicerad ibland, men jag tycker att inom mitt perspektiv så var USA bättre under min tid än innan jag var där. Jag sänkte just bland annat marginalskatten från 70% till 28% och därmed ökade alla skattebetalare. Också så lyckades jag sänka
arbetslösheten från 7% till ungefär 5%. Och det kanske låter lite, men i USA motsvarar det ungefär Sveriges befolkning. Så jag tycker det är ganska bra gjort. Okej, sista frågan. Vad är du mest stolt över under din presidenttid? Ja, den frågan är ganska svår. Jag har ju många saker som jag är stolt över. Jag har överlevt ett motförsök. Jag har gjort det som jag sa innan. Men mest stolt över det är nog att jag lyckades få ner Sovjetunionen efter allt. Det var ju, skulle jag säga, världens största hot under den tiden. Men vi vann den striden. If I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. Ronald Reagan for life! Nej! Nej, Dom! Dom! Du ser det av! Då ska vi äntligen få en ny president! Ronald Reagan for life! Again. Varför valde du satsa så mycket på militären? Du sa det. Jo, har det blivit sämre eller bättre? Ja. Ja, ur mitt raindrops are falling on my head, and just like the guy, his feet are too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head.